tre i vattnet och vi tänkte kika till lite poängställning här för samtliga klubbar. Och börjar vi då med juniorerna så har vi en poängställning som lyder av topp 5 klubbar. Där har vi på femte plats Norrköpings kappsimlingsklubb 224 poäng. Fyra har vi simklubben Neptun på 228 poäng. Tredje har vi Södertälje simsällskap på 316 poäng. Andra placerade har vi Helsingborg simsällskap på 400 poäng. Och i toppen har vi Jönköping simsällskap med 680 poäng för juniorpoängen. Nu kikar vi till seniorerna. Micke, hur ser det ut där? Jo, då har vi en lista med en topp 5 enligt följande. Södertörn ligger där på femte platsen. 327 poäng har de samlat ihop. Sen Linköping på fjärde platsen, 495 poäng. Tredje Jönköping, 603 poäng gäller där. Sen har vi på andra platsen Helsingborg, 759 poäng. Och uppe i toppen, där hittar vi med 837 poäng, Anfjörnsklubben Neptun. Och den här listan återkommer vi till under hela veckan. Och i slutet utav tisdagens simningen så kommer vi dela ut klubbpokalen till bästa förening. Vid 100 meter hade vi en liten ledning på Lukas Steiner, men upp mot målgång här så är det Albin Lövgren som har tryckt på lite extra här och kommer att vinna detta tredje heatet på en tid av 1.49.43. Enda herren under 1.50 är den avslutande 50 där på 27.95. Två loppet hade vi Lukas Steiner på 1.50.28 och i tre har vi Hugo Cedervall på 1.50.81. Albin Lövgren sänker då sitt eget personliga rekord under 1.50 för första gången. 1.52.60 hade han vid förra årets Sundsim-final. Stort grattis till detta säger vi, och så får vi se hur långt den kan stå sig när vi nu har kommit fram till finalhitet som väntar på 200 meter frisim. Bana 2. Där har vi från Ängelholm Daniel Kertes. Bana 3. Där ser vi Jönköpings Viktor Johansson. Bana 4. Vi från Västerås Gustav Dahlman. Bana 5. Där har vi Jönköpings Daniel Fondom. Bana 6. Vi från Jönköping ser vi Filip Grimberg. Bana 7 kommer att gå tom, så på bana nummer 8 har vi från Jönköping Magnus Fyrst. Finalen 200 meter frisim.